Hejsan och välkommen till Morningstarren. Vet ni, här sitter jag och så är det Josse som filmar. Ja, yep, hej. Och så är det Sofie och Hanna. Och vi sitter här själva på kontoret just nu. Det är en stund kvar innan vår barnhållsträff börjar kväll. Och vi har samlats här innan för att vi håller på att planera ett drama som vi ska spela upp på en av våra barnkonserter. Och det är väldigt kul för här får vi liksom chans att göra det som vi tycker är roligt och det som vi är bra på. Eller hur är det kul? Det är jätteroligt. Mm. Det är väldigt viktigt att man får liksom känna vad man är duktig på. Så nu kan du där hemma fundera kanske på vad du är bra på och så kan du visa det för några av dina vänner och så. Då känner man sig väldigt glad. Nu ska vi fortsätta planera här. Vi håller på att välja musik till dramat. Går det bra? Hittar vi något bra? Vi hittade en båt. Gött. Ja. Vinkar vi. Hej då. Hej då.